till Bitcoin och krypto Nej, nah, krypt nah, faktiskt. Och det är jag glad över. Varför? <laughs> Nej, jag, jag har en kompis som uh, försökte uh, övertyga mig. Han, han sa typ att ja men uh, kom igen, det, The... det är boom nu och så vidare. Detta var för typ tre år sedan och han så köpte 2017. massa. <laughs> <Yeah>. <laughs> och sen gick det ner. <laughs> då, kanske han, då kanske han köpte i fel tid. Det kan vara så. Alltså, alltså, är ju... de som köpte i början och sålde, ja absolut. Men jag köpte 2017 i april, när den låg på 1000 dollar. Okay. Sen så gick den upp till 20 000 dollar. Yeah. Men sen fallera alltihopa. Yeah. För att sen gjorde yeah. jag några dumma investeringar. Jag investerade i lite gre grejer och sen så gick allt yeah. Nästan allt. Jag har lite kvar såhär att hålla yeah. mig fast vid. Men ja, det var det, det Men an används den nu eller? Nej? Jo, klart det används. Det används. Men eh, det finns ju många kryptovalutor. Mm. Det finns många valutor som, som man kan, och det, det är lite som börsen. Mm. Det är ju företag bakom de här valutorna. Mm. Bitcoin är ju inte ett företag till exempel. Nej. Bitcoin är ett system som, som knyter samman egentligen jorden. Mm. All, alla människor på jordklotet kan det knyta samman med en mobiltelefon. Mm. Så hela upplägget egentligen, om vi pratar krypto överlag, handlar mer om att du har ju ett bankkonto idag. Mm. Eller hur? Då har du ett bankkonto någonstans du måste gå till för att visa din legitimation, öppna ett bankkonto och göra så och så. Här. Uh, sen ska pengar in. Mm. Och sen egentligen så äger du inte dina pengar där. Mm. För att, uh, säg att du begår något brott. Eller vad som helst, du minst, misstänks för, att, för något brott. Mm. Det räcker med att du misstänks. Uh, så kan alla dina tillgångar frysas. Mm. Så det är egentligen inte du som äger dem. Om det är någon som kan säga till dig stopp. Mm. Här tas det bort. Mm. Den, du har full äg ägande utav det hela. Och vem mm. som helst på hela jordklotet som har en smartphone mm. kan öppna detta kontot genom att ladda ner en app. Mm. Och använda sin valuta. Och sen så finns det de här fördelarna med att skicka pengar. Mm. Jag menar, ska du skicka pengar från, eh, från Sverige till Kina säger vi. Mm och Du ska använda Western Union. Mm. och Kina tillåter till exempel kanske inte. Nu vet jag inte om det stämmer, men det känns som om det borde vara så. Eller som att det är så. Mm. Att Western Union inte finns i Kina. Då måste det gå vissa, mellan, vissa mellanhänder innan de pengarna kommer till Kina. Mm. Och alla ska ha sin avgift. Wow. Alla vill ha en bit av kakan. Ja, ja och det dummaste <laughs> av allt är, nu är pengar elektroniska. Så det handlar om att skicka ettor och nollor från ett ställe till ett annat. Mm. Och varför ska det kosta pengar? Ja, Det är affärsmodellen. <laughs> ja, och inte nog med det. Vi lever i ett samhälle som är baserat, Så här var det, efter andra världskriget så valde man att välja en internationell valuta mm. som alla andra valutor var baserade på. Och då valde man dollarn. Och anledningen till varför man valde dollarn var för att dollarn var en ren representation utav guld. Mm. Så det är den biten papper som du har, du kan inte gå runt med en guldklimpa och sen ska du gå och köpa bröd. Mm. så skära av en liten bit. <laughs> det, var, det var papper man hade, det var en representation. Okej, okay, jag är skyldig dig detta. Du mm. får mina pengar här och det innebär att du äger en del av min, mitt guld. Men hur mycket av det är kvar idag? Kolla detta. Under Nixon-administrationen Så mm. valde man att Temperärt uh, Ändra valutan från eh, att den har ett värde mm. till att den skulle gå över någonting som kallas Fiat Currency. Okay. Fiat Currency innebär att den är bara värd det eh, folk är villiga att betala för den. Mm. Så den är inte baserad på någonting. Den är baserad på den är baserad på, det är inte baserat på guld. Det är inte baserat på, inget värde egentligen. Utan mm. bara vad är du villig att eh, ge mig i, i utbyte för den här biten av papper. Mm. Och Bitcoin är precis samma sak. Den är värd det folk är villiga att betala för den. Mm. Skillnaden är dock där att eh, om vi snackar dollar nu. Då har vi the Federal Reserve i USA. Yeah. Som äger dollarn. Mm. Men Federal Reserve är ett privatägt bolag. Har ingenting att göra med staten. De har okay. anknytningar till staten men de ägs privat. Så Federal Reserve styr världsräntorna. Även svenska riksbanken är kopplad till the federal reserve. Mm. Så alla vi är påverkade av det. Så vad kan de göra? Jo, de som sitter på den här makten eh, kan manipulera. Mm. Inflation, deflation, räntor, upp ner. De kan bromsa, de kan gasa på. Det är de som väljer. Mm. Det är inte folket. Mm. Medan bitcoin är ett system som är baserat på att Uh, det, det är ingen som kan manipulera det till den mängden som de kan. Klart att man kan manipulera den. Varför gick den upp till 20 000 dollar? Mm. Jo, för att det kom folk med massor med pengar som investerade i bitcoin, höjde priset på den, fler investerade, fler, priset gick, gick ännu mer upp. Och de som investerade de massiva summorna, tog sina pengar och det är därför den föll. Mm. Så mycket. Så... Uh, det är ett system som är säkrare, tryggare, och, men nationer är emot det. Stater är emot det för att då tappar de kontrollen. Mm. Och då ligger kontroll Så det är väldigt, det handlar inte mer, det ska inte handla om de här pengarna du kan tjäna på att mm. investera i Bitcoin. Det ska handla mer om att du förstår vilken effekt det kan ha på samhället om vi anammar det. Mm. Plus jag tror att det är byggt av AI.